Snart flyttar Sanna Lundell in i en 14 miljoners herrgård utanför Stockholm. Och Det verkar som att kärleken Mikael Persbrandt följer med. Programledaren har länge varit hemlighetsfull om sina framtidsplaner. För två veckor sedan hintade både hon och pojkvännen om en herrgård. Sanna Lundell skrev precis här ska jag bo snart. Och Mikael Persbrandts bildbeskrivning löd yes, yes och yes. Det är fortfarande oklart om paret verkligen kommer att bli sambor efter mer än tio års särboliv. Men nu skriver Sanna Lundell på sin blogg Vi flyttar alldeles snart. Enligt uppgifter till Expressen ska Mikael Persbrandt under våren ha legat i förhandlingar om att köpa en herrgård med elva rum bastu, pool, terrass, stall och egna jaktmarker. Och Nu verkar i alla fall flickvännen Sanna Lundell vara nära en flytt. Även om hon skriver på sin blogg att hon också hoppas kunna ha kvar sin etta på Söder.